Det här kajaktestet har vi på Aktivt Uteliv Björnegården gjort för att det ska bli enklare för dig att välja rätt kajak. Testpersonerna i filmen är två av våra kajakinstruktörer. Lovisa, 160 cm lång och 70 kilo. Och Per, 187 cm lång och 75 kilo. Nu kör vi! Låt mig presentera VK494 Play. Det är en lekfull och lättmanövrerad skedda kajak som kräver en viss erfarenhet att bemästra. Inte rent balansmässigt, för skrovformen gör den stabil, utan för att den svänger så extremt lätt, och då uppfattas den ofta som orolig av mindre erfarna paddlare. Testpersonerna ser istället det här som en stor fördel. Det här är en kajak som verkligen går att precisionsmanövrera och som svarar direkt på minsta kommando. Formen på sittbrunnen, som har nyckelhålskaraktär, gör att det krävs en viss teknik för att komma ner i den med Pers långa ben. Men väl i sittbrunnen sitter båda testpersonerna bra i den. För att vara en lågvolymare är det däremot ganska generöst med plats i kajaken. Hör gärna av dig till oss om du vill veta mer om kajaken och om du vill få hjälp med att hitta en kajak som passar just dig. Vårt friluftscenter och kajakbutik hittar du på ön Björnö i Västerås. Och här kan du provpaddla alla kajaker vi säljer direkt utanför dörren. Välkommen till oss på Aktivt Uteliv Björnegården.